Gud skapade människan. Frankenstein skapade sitt monster. Men ni har skapat kvällens programledare. Lena Philipsson! Hallå Leksand! Ja, Venus från Vetlanda tar emot folkets jubel, och strax innan sändningen började så var hon faktiskt ute här och bad publiken i Ejendals arena att ge henne sitt stöd. För det är klart att lite nervös är hon väl, men samtidigt oerhört rutinerad. Och snygg! Det här med en enda programledare, det är ju en radikal förändring jämfört med förra året till exempel, då det var inte mindre än 10 programledare. Och naturligtvis så har frågorna varit många inför Lena PH:s debut som programledare. Vad ska hon göra? Hur ska hon se ut? Kommer vi överhuvudtaget att förstå vad hon säger? Ja, så snart hon har nått sin position här, vilket tar en liten stund till, så lär vi få svar.